Varför då? Ja, som bevis. I vilket sammanhang då? Ja, jag vill ju att ni ska svara på de frågorna jag har ställt till er. Fast jag... Eftersom jag, det är väl ganska relevanta frågor. Eftersom ni anklagar mig för visst. Jag tycker att vi kan börja med att bli överens om den här inspelningen, tycker jag. Vad ska du använda den till? Ja, bevismaterial såklart. I vilket sammanhang då? Ja, för att... Jag vill veta hur ni rättfärdigar det beslutet ni har fattat utan att ha talat med mig överhuvudtaget. Men det är väl så att du har kommit hit för att du vill resonera om... Jag har kommit hit för att jag vill ha svar på de frågorna jag ställt till dig per mail. Men senast innan helgen här. Då. I vilket sammanhang menar du att man håller på med bevismaterial? Vad ska du spela upp den där filmen? Jag vill ha svar på mina frågor som jag ställt till. Men det är en annan sak. Ni har anklagat mig för saker och då tycker jag att det minsta ni kan göra är... Berätta vilket underlag ni har haft för det. Det var inte det som jag frågade om. Jag frågade nej, om men nu har jag ställt frågor till er ganska många månader. Mm. Så vi kan väl börja med att svara på dem. Nej, jag tänkte vi skulle börja med att klara ut i vilket sammanhang du föreställer att man kommer med bevismaterial i form av filmer. Jag vill ha det för mig själv. Jag vill att ni ska förklara. Jag vill att ni ska svara på de frågorna som jag har ställt er. Jag vill att ni ska svara på min anmälan av Anita... Granqvist och Leif Törnqvist som jag gjorde i april till moral- och etikrådet har tagit vägen. Då börjar vi med att jag tänkte att vi skulle börja med att gå igenom lite grann vad det är som är, vad är Hyresgästföreningen för någonting? Ja, och, precis. Vad är Hyresgästföreningen? Ja, precis. Det är en medlemsorganisation, det är en förening. Mm. Det är ingen myndighet eller... Nej. Någonting sånt, utan nej. Vi försöker ju då att se till att alla de, visserligen många, men ändå som är aktiva Hyresgästföreningen kan... Får det att fungera ut i sina föreningar och dra jämt och samarbeta och inte. Och då är det ju såklart bekymmersamt också när folk hamnar i konflikt med varandra. Och då är därför jag vände mig till Globen och moral- och etikrådet för att lösa det problemet. Jag anmäler ju Anita så att säga och Leif. Och då är det ju så för här hur de behandlade mig. Men då är det så här att jag tänker inte... göra så att vi bedriver det här som någon slags liksom rättegång kring rätt eller fel. Och det är ju precis vad ni har gjort. Men svara bara på frågorna. Hur kan ni skicka ut ett brev där det står att jag har hotat och kränkt någon utan att kunna lägga fram underlag för det? Det är ju helt, helt absurt. Jag tycker att det kanske vore bättre om jag kunde börja med att förklara hur vi har tänkt. Ja, men det är väl bara det enklaste vore väl om du bara svarade på de frågorna som jag har ställt i flera månader. Jag skrev till dig den 30 augusti. Men det är inte det enklaste. Och frågade hur jag skulle göra, vad som hade hänt, hur jag ska gå tillväga. Men nu har jag en annan uppfattning om dig, om hur vi bör försöka... Om mig? Har du en annan uppfattning om mig? Än dig, om hur vi ska manövrera det här mötet. Och jag tänker... Ja, för det är inte du som har blivit anklagad. Det är inte ditt ärende som har blivit nertystat. Det kan vara så här att vi också sitter och lyssnar på dig hela tiden. Men ska vi göra så? Nej, jag kommer hit för att jag vill ha svar på mina frågor som jag sa. Jag vill gärna ha det bekräftat också att du har mottagit de mejlen eftersom du överhuvudtaget inte svarar på dem. Men du, det är så att det är ganska konkreta frågor där i. Det är lite och då tycker man att man kan få ett bekräftelsesvar, eller hur? Hej, jag har mottagit ditt mejl. Det är inte jag som har hand om det, men jag har skickat det vidare till någon som ska kolla på det. Det vore det rätta svaret. Inte att ignorera det totalt och låtsas som om det var vilket mejl som helst. I april ringde jag in till Globen. Och berättade vad som hänt. Och fick träffa moral- och etikrådet där. Där kommenterade jag på brevet som den här hyresgästen hade skrivit. Som är lögn från början till slut. Det berättade jag även för Leif, Bolinder, Greger, Björkegren. Hur kommer det sig att ni inte har frågat mig om de mejlkontakter jag har? Vi har nu läst ett otal mejl som har gått hit och dit ifrån dig och från alla. Och så har ni inte så kollat? Nej, det kan ni inte ha. Jag har inte skickat alla. Tycker du att det är schysst om jag får säga? Tycker du att det är schysst att den föreningen du representerar skickar ut brev om att jag har hotat och kränkt någon? För att Anita Granqvist ljuger. Vi kommer inte att komma någonstans om du tillåter mig att säga en halv mening innan du har... Jag har frågat dig du har haft flera månader på dig att svara. Jag vill veta varför du inte har svarat. Varför du inte tycker att jag förtjänar den respekten av ett svar. När jag skriver till ordförande för att be om hjälp eller råd. Jag pratar med dig i telefon och du har pratat med mängder av människor i telefoner.
och fått reda på hur vi, att vi skulle ta upp det här i förbundet. Ja, precis. Så nu har jag fått beslutet och där jag har bett dig förklara hur det här, när polisen tillkallades, hur det gick till. Tycker du att jag... Nej, det står att jag har hamnat i ett bråk med en hyresgäst. Vad har ni fått den informationen ifrån? Vad har ni fått den informationen ifrån att jag har hamnat i bråk med en hyresgäst? Det är ju Leifs version. Det är ju Anitas version. Jag tycker bra om du, att du spelar in det här, därför att då blir det väldigt uppenbart att hittills har jag sagt en halv mening innan du avbryter mig. Jag skrev till dig 30 augusti och bad om svar. Jag anmälde dem i april. Mm. Tycker du att jag ska... 2013. Jag tycker det är meningslöst att vi sitter här, därför att du kommer inte att lyssna. Det är för att du inte kan svara helt ärligt på varför du inte har svarat på mina mejl. Men du, ni har ju tagit upp Leif och Anitas svar. Tycker du själv att det verkar meningsfullt att vi sitter här? För mig är det det. Är det det? På vilket sätt då? Jag vill att ni ska rättfärdiga hur ni har kommit fram till de här besluten utan att ha pratat med mig en enda gång. Du har alltså för avsikt att inte låta mig förklara någonting av hur vi resonerar. Jag vet redan hur ni resonerar. Okay. Eftersom ni bara har lyssnat på en part så är ju det ganska uppenbart hur ni resonerar. Därför att du har ju pratat med väldigt många människor som har varit många som har lyssnat på dig. Och i slutändan vände jag mig till ordförande för hela förbundet eftersom jag fick rådet att göra det. Men du, tänker du höra någonting på vad jag säger? Tänker du svara på det jag har frågat? Jag tänker berätta för dig hur vi har resonerat. Kan du vara varsågod tyst och lyssna på mig? Okej. Okay. Så här är det att har du juridisk utbildning också? Och du tycker att det här har gått rätt till? Du, Jenny, det här är meningslöst. Ja. Det går inte. Det måste vara det. Ja, när du ska sitta och försvara ert beteende. Du, hittills har jag sagt en halv mening. Mm. En halv mening. Jag har bett dig svara och då kan väl du börja med att svara. Så om kan du få berätta hur mycket du vill sen. Får jag förklara för dig hur vi har resonerat? Mm. Ja, okej. Okay. Varsågod. Tack. Det är så här att när vi har tagit ställning till hur vi ska lösa den här konflikten, för det här handlar om en konflikt. Mm. Du är ju i konflikt med väldigt många människor, vilket du själv beskriver. Vilka människor är jag i konflikt med? Du är i alla de som du nu tycker ska utesluta som din advokat. Som har tystat ner det här ärendet, ja, precis. Men då bekräftar ju du att det är så att du är i konflikt med väldigt många. Nästan alla som du har kommit i konflikt med tycker du också har betett sig på ett sånt sätt så att de inte längre... De har gjort precis samma sak som du gör, vägrat att svara på frågorna. Mm. Jag vände mig till moral- och etikrådet, de struntade i det. Jag vände mig till Greger Björkegren som är ordförande i Region Stockholm. Han ignorerade det. Jag vände mig till er och ni ignorerade det. Titta på mig. Prata inte med mig sådär. Svara på mina frågor istället. Nej, men jag vill veta vad ni tycker, alltså vad ni anser att jag har gjort för att förtjäna den här behandlingen. Jag blev tillfrågad om jag skulle vara med i den lokala hyresgästföreningen. Jag blev invald i Sundbybergs förening. Vad säger du, PG? Kan du hitta på något annat sätt? För du lyssnar inte. Du är inte beredd att höra. Men jag behöver ju inte lyssna. Du ger ju inte mig några svar. Jo, jag försöker göra det. Du sitter och försöker nedvärdera mig och säga att jag inte lyssnar och jag är i konflikt med folk. Jag har ställt frågor till folk som inte har svarat. Tycker du själv att du lyssnar? Och sen har du skrivit lätt aggressiv. Är det din tolkning av arg? Är det din tolkning av någon som har ifrågasatt era organisation och era policy vad det gäller mobbningsärenden? Har jag skrivit det? Ja, ni har skrivit det i sammanfattningen från i beslutet. Hur uppfattar du dig själv då? Jag uppfattar mig som snäll. Som snäll? Ja, tillmötesgående, omtänksam, smart, påhittig. Men du hamnar ju uppenbarligen i konflikt med väldigt många människor. Ja, det finns ju en typ av människor som har lite svårt för mig och det är de som har mycket att dölja. I det här fallet är ni har ju inte varit all... ni kan ju inte ens svara på allmänna frågor om vad ni har för policy vad det gäller mobbning. Det enda jag egentligen har frågat är hur har mitt ärende hanterats? När jag vände mig till moral- och etikrådet så berättade jag för dem hur Anita Granqvist och Leif Tenqvist betedde sig mot mig och andra i olika sammanhang, inte bara ett sammanhang utan flera saker och även det här telefonsvaret från Leif Tenqvist. Du beskriver ju ganska väl själv hur du kommer i konflikt med de flesta som du har träffat. Mm. Ja, det är intressant att det är... Du förstår att jag är en medlem. Du förstår att jag har betalat medlemskap för att vara med i det här. Det betyder ju inte... Och det här är de svaren du har gett mig. Svara på frågorna. Det betyder ju inte att alla andra har gjort fel. Och du... Nej. Eller hur? Utan vad jag har väl bara begärt svar på hur har mitt ärende hanterats sen jag träffade moral- och etikrådet på klubben. Vi har försökt att begripa... Var den här konflikten hur handlar har ni kunnat om? Göra det när ni inte har träffat mig? Ni har inte ens ringt mig men och frågat mig om vi har tagit del av väldigt mycket av de mejl som du har skickat. Och du har träffat, det är ju bara en liten del. Och du har träffat väldigt många olika personer.
Både här, du har pratat med många PG, olika. Har vilka har jag, vilka många har jag träffat? Nej, du har väl pratat med väldigt många här på förbundet till exempel. Du har pratat med Josefin, du har pratat med Robert, du har pratat med PG. Jag kontaktade Robert Rohammar. Han sa att jag hade kommit rätt. Andra gången jag pratade med honom sa han att allting skulle gå genom Josefin Moback. Av den anledningen har jag pratat med Josefin Moback. Men vilken roll har hon i det här, skulle du säga? Jo, hon är anställd här på förbundskontoret för bland annat att ta hand om klagomål. Ja, precis. Så därför har jag kontaktat henne. Nej, men du säger att ingen har pratat med dig. Det var det jag försökte säga, att det är många som har pratat med dig. Jag vill ha svar på de frågorna jag har sett. Jag har inte ringt hit för att prata, jag har ringt hit för att få svar på hur det här har hanterats. Du har skrivit många mejl. Förstår ni att Anita Granqvist ljuger om det hon berättar för er? Nej, precis. För att om ni hade hört min version, eller ring till den personen som ringde polis, ring till den personen som ringde polisen, eller ring till de personerna som ställdes upp på årsmötet och betackade sig för sådana uppdrag i fortsättningen på grund av hur Anita uppförde sig. Vi håller inte på med någon rättegång nu där vi ska reda ut vem har sagt vad och hur det gick till. Utan det är klart att ni måste berätta hur det har gått till om jag har fått hem ett brev där det står att jag har hotat och kränkt någon i Sundbybergs förening. Din bild av det hela är att du har gjort allting precis korrekt och du är helt oskyldig till att du hamnar i konflikt med väldigt många människor runt omkring dig. Absolut. Alla de du har hamnat i konflikt med har däremot ljugit. Du får gärna förklara vad det är jag har gjort som är fel. Bland annat har du hamnat i konflikt med väldigt många människor. På vilket sätt då? Det som du själv beskriver. Nej, på och vilket din sätt advokat då? Beskriver. På vilket sätt då? Uppenbarligen är de väldigt bekymrade, ledsna, de är väldigt... Vem? Alla de som du har kommit i konflikt med, som du själv radar upp och beskriver. När jag mejlade dig och berättade hur det här hade gått till och frågade... Vi kommer inte att komma någonstans på den här linjen, utan det är så här att förbundsstyrelsen har fattat beslut som grundar sig på att vår bedömning är att det är du som är den största orsaken. Hur kan ni göra den bedömningen? På vilka grunder har ni gjort den bedömningen? Vi har gjort det på ni skriver är Janitas ord. Nej. Vi har gjort den bedömningen också på vad du själv skriver, vad advokaten skriver, de mejl du har skickat. Vi har gjort bedömningen. Vad har jag gjort? Jag försöker säga det. Försöker du inte säga. Du försöker prata bort dig. Nej. Svara på frågorna bara. Ja. Det är enkla frågor. Vad har ni grundat era beslut på? På alla de mejl, alla de samtal, alla de papper som har funnits. Jag skulle vilja ha dem utskrivna, alla de mejlen. Men det här är jag vill ha dem utskrivna, alla de mejlen som ni har fått av mig. Som jag skickade till Robert Rohammar för att han skulle skicka dem vidare till den som utredde det. Det här är ingen matematisk formel med ett och två och rätt eller fel. Det är en ganska enkel formel, hur ni blåser medlemmar på pengar. Och låtsas som ni är en folklig rörelse. Jag har varit ordförande i 13 år, jag har aldrig träffat på den här fenomenet. Nej, vilket fenomen? Ja, det här, att någon anmäler någon i moral- och etikrådet eller Stockholmsstyrelsen. Ja, men den här ganska djupgående konflikten som du har med så många i föreningen Sundbyberg. Vadå så många i Sundbyberg? Ja, men alla de som du tycker att nu borde uteslutas. Jag har aldrig varit med om det är sådana som har behandlat mig illa, precis. Det är därför jag har vänt mig till moral- och etikrådet. Ja, men jag säger bara att det är synnerligen ovanligt. Jag har aldrig varit med om det. Nej. Och det skulle betyda att det är osant, eller? Nej, men det skulle betyda att det är väldigt exceptionellt. Ja. Och i mina ögon är det så att du också... För jag är en person som inte kommer acceptera att bli behandlad på det här sättet. Utan att ni kan förklara. Men du är ju också väldigt övertygad om att du sitter på den fullständiga sanningen och alla andra har fel. Ja. Det är så. Ja. Och den bedömningen... Men du får gärna berätta den andra sidan, det är ju det jag bett dig göra. På vilka grunder har ni fattat de här besluten? Var är min anmälan av Anita Granqvist och Leif Törnqvist som jag gjorde till moral- och etikrådet? Vart är den? Vart är det beslutet? Där jag sitter och pratar med Bo Linder, Marina Fredriksson och Ann-Marie Lekström och berättar... Vad händer sen? Ja, nu berättar ju du bland annat att du har träffat folk som har lyssnat. Vadå folk? Jag har blivit hänvisad till moral- och etikrådet på Globen för att lösa... När jag ringde in och frågade hur man kan lösa den här konflikten. Du säger att ingen har lyssnat på mig, säger du. Nej. Och så beskriver du själv att här har Marina, Bo Linder och andra lyssnat på dig. Men jag frågar vad hände med det efter att jag berättade det för dem? Det som beslut som förbundsstyrelsen har fattat, det rör ju den suspension av dig som förtroendevald som du har överklagat. Precis. Det är det som vi har tagit ställning till. Och vilket underlag har ni haft i det? Jo, vi har eftersom det som står där är ju Anitas version. Nej.
Vadå nej? Nej, men jag ser ju hennes ord. Ja. Jag har hamnat i bråk med en hyresgäst som resulterade i en polisanmälan. Jag vill veta hur det bråket och hur den polisanmälan kom till. Finns ingen polisanmälan från det? När vi började med det här så har vi samlat... Är det verkligen så svårt att svara? Du låter mig inte svara. Du svarar ju inte. Jo, jag försöker svara. Nej, men du försöker pladdra bort det. Nej, jag försöker svara. Mm. Och du, låter du har inte svarat på en enda fråga hittills. Ni har sagt att en av grunderna är att jag hamnade i bråk med en hyresgäst. Vilken typ av bråk var det? Vi har fattat beslut. Som resulterade i att polisen tillkallades. Har ni pratat med den personen som tillkallade polisen? Det här polisen? Är fullständigt meningslöst. Har ni pratat med Tyck den personen som tillkallade polisen och hört varför han tillkallade Tycker polisen? Tycker du inte att det här är ganska meningslöst? Därför att du lyssnar inte en Förstår du hur pinsam du är? Svara på frågorna. Har ni pratat med den personen som ringde polisen för att höra varför Tycker han ringde polisen? Det här verkar vara ett bra samtal. Verkligen inte. Jag tycker den här föreningen är så genomrutten. Ja. Kan det möjligen bero på också att du inte precis lyssnar på någon annan? Nej. Du tycker att du lyssnar. Du tycker att det här är läget tycker att prata du... om hur... Förstår du varför jag är här? Jag är här för att jag har ringt till Globen för att fråga hur man ska lösa en konflikt. Sen har ni tystat ner det. Moral- och etikrådet, Stockholms regionstyrelse och nu förbundet. Ni har tystat ner min anmälan. Svara bara på vart min anmälan är av Anita Granqvist. Svara på vart min anmälan är. Ja, den är ju väl i Globen därför att vi har... Väl i Globen? Varför tror ni att jag har vänt mig till er? Nej, för att Globen inte har kunnat svara på de frågorna. Jag tror att jag har vänt dig till oss för att få reda på hur det här beslutet i förbundsstyrelsen kom till. Precis, och jag beskrev väl varför jag vände mig till er. Jag beskrev väl varför jag vände mig till er. Det var ju för att jag inte fick svar av Globen på vart mitt ärende var. Jag fick inget svar på vem som hade hanterat ärendet. Hur det hade hanterats. Det vi har tagit ställning till i förbundsstyrelsen, det är din överklagan av att du har blivit suspenderad. Precis. Ja. Och vad har ni haft för grund för det beslutet som ni har fattat? Grunden för det beslutet. Hur kan Anita Granqvist och Leif Törnqvist sitta kvar på sina positioner som om ingenting har hänt efter att jag har anmält dem för de grejerna därför som jag har gjort? Vi tycker att det är du som är en stor del av den här. Hur kan du tycka det? Du vet inget, du har aldrig träffat mig. Nej, men jag har läst och hört och pratat med dig. Vem har ni pratat med Anita och Leif? Har ni träffat Anita och Leif? Men vi håller inte på med några rättegångar. Du kan inte svara. Har ni träffat Anita och Leif i det här och pratat om de här ärendena? För ni har inte pratat med mig eller personen som ringde polisen. Har inte du pratat med PG? Du har pratat med... PG har ju inte med saken att göra tydligen. Jo, det har han. Ja, okej, okay, vad bra. Men det... Så varför skulle jag ha pratat med honom? Nej, men det var väl Susanna Skogsberg som hade tagit över, eller? Men vi hade ett stort antal mejl, konversationer som var skickade. Där får man ju också en väldigt bra bild av vad som har hänt. Och det tycker då, du? Hur kan du tycka det? Jag har de fullständiga mejlkontakterna där jag frågar, där de svarar. Mm. Nu får du tycka vad du vill, men jag tycker inte det här samtalet fungerar. Därför att du lyssnar inte. Du är inte beredd att lyssna på men mig. Du svarar ju inte. Du är inte jag lyssnar, du svarar inte. Jag är här för jag har ställt dig frågor som jag vill ha svar på. För att jag ska kunna svara så måste du lyssna. Mm. Det gör du inte. Men du svarar ju inte på frågorna. Ja, men du avbryter. Varför har ni inte kontaktat mig för min version om ni har träffat Leif och Anita? Jag tycker att det är väldigt bra att du har spelat in det här. För då ser jag också vem det är som lyssnar på vem. Ja, precis. Du lyssnar inte. Det här är alltså 7 månader sedan. Du är inte beredd. Jag anmälde Anita och Leif. Mm. Vad anser du om personer som beter sig som de har gjort? Ja, vi har försökt. Du har ingen aning om vad de har gjort. För du har aldrig lyssnat på den versionen. Därför att det här handlar inte om att vi har haft någon rättegång där den här människan hörs och så ska det vara bevis mot den. Utan vi har konstaterat att det är en ganska djupgående konflikt mellan olika personer i Sundbyberg. Fast jag har aldrig haft någon konflikt med dem i Sundbyberg. Har du inte? Nej. Det är därför du tycker att de ska uteslutas. Det var Leif som ringde och sa att jag skulle uteslutas i föreningen att jag inte passade in i föreningen om jag var tvungen att ringa polisen. Och då sa jag till honom att det var inte jag som ringde polisen. Du beskriver det var inte jag som ringde polisen. Du beskriver det själv på ett sätt som Och då ringde jag till Anita som inte lyssnade och då ringde jag till Globen. Du beskriver det på ett sätt som inte stämmer. Jag tycker det är väldigt svårt att prata med dig.
På vilket sätt stämmer det inte? Nej, men du säger... Anledningen till att jag ringde till Globen var efter Leifs samtal till jag mig. Jag försöker att säga till dig att det är väldigt svårt att prata med dig. Därför att du det, hör det är ju för att du, det är ju därför att du har ju saker att dölja. Du kan ju inte förklara vad ni har haft för underlag. Nej, men jag får ju inte chansen. Varför har ni pratat med Anita och Leif och inte mig? Det är jag som har anmält dem. Ja, men vad har du att säga om det? Vi har inte tagit ställning till ditt krav på att utesluta Leif och Anita. När har jag ställt det kravet? Nej, men förbundsstyrelsen har tagit ställning till att regionstyrelsen har suspenderat dig från ditt förtroendeuppdrag. Ja. Det är vad vi har tagit ställning ja, till. Ja, precis. Och på vilka grunder har ni fattat det beslutet? Ja, vi har fattat det beslutet på grundval av alla de papper och mejlkonversationer och samtal som skulle jag kunna få ta del av alla de papperna och mejlkonversationerna som ni har använt? Du säger att du har alla dem. Jag vill se vad ni har haft som underlag. Jag har alla. Jag har många mer än ni har. Ja. Det är jag som har skrivit dem det och sparat dem. Mm. Men när man läser det så är det väldigt uppenbart att du kommer i konflikt med människor i din omgivning. På vilket sätt då? Det du beskriver bland annat. Vad då jag beskriver? Förtydliga, jag förstår inte vad du menar. Nej, du antar att du har läst själv vad du skriver för någonting. Ja, jag vet exakt vad jag skriver. Varför vi tycker att den ska uteslutas och den ska uteslutas. Precis. Jag tycker att personer i en ledningsposition som försöker tysta ner ett mobbningsärende är personer som inte är lämpliga att sitta i den positionen. Nej, men vi har gjort en annan bedömning. Vi har gjort bedömningen. Men kan ni ha gjort den bedömningen utan att ha pratat med mig eller de personerna i min utsago? Men det är människor som har pratat med dig, Jenny. Och vilka du människor? Du måste specificera vilka människor vet du pratar jag om. Jag tycker också när man sitter och pratar med dig att det är ganska lätt att förstå att du kan komma i konflikt. Mm. Du kommer i konflikt med mig nu. Du är inte alls beredd att lyssna. Du avbryter hela tiden och du är inte alls beredd att lyssna för 5 öre. Varför sitter du och snackar skit? Jag skrev till dig den 30 augusti och bad dig förklara. Jag har ställt frågor till dig den 30 augusti och 2 månader framåt. Varför har du inte svarat på de frågorna? Vi avslutar det här samtalet nu därför att du vill inte lyssna på vad som har varit grundvalet. Jag har ställt ganska många frågor som jag vill ha svar på. Mm. Jag vill ha dem utskrivna skriftligt, vilka ni har använt. Men det här samtalet kommer inte att leda någonstans. Det kommer du garanterat att göra. Okej. Okay. Det kommer visa att du inte kan svara på de frågorna. Det finns ingen idé att vi sitter så här. Jag skulle vilja ha skriftligt på de papperna som ni använt som underlag eftersom ni inte har träffat mig. Men vi har använt de underlag som du bland annat har bidragit. Jag vill ha ut dem, vilka de ni har lagt fram. Du säger att du har alla dem och där har vi kunnat konstatera. Vart är min, jag gjorde en anmälan till Moral- och etikrådet av Anita och Leif Törnqvist för mobbning i april 2012. Jag vill veta vad det ärendet är någonstans. Jag vill veta vad det ärendet är någonstans. Jag vill veta vad ni har för policy vad det gäller mobbning och mobbningsärenden på förbundet och inom hyresgästföreningen. Jag trodde att du kom hit för att prata om det beslut förbundsstyrelserna. Jag skrev till er för att få svar. Och nu är jag här för att få dem. För att jag inte har fått de svaren. Men du ville veta hur det kom sig att vi höll med. Alla mina frågor som jag har ställt vill jag ha svar på. Det är inte retoriska frågor. Det är frågor med frågetecken. De papperna, vilka papper har du fått av Robert Rohammar? I det ärendet. Jag har fått en rad mejl. Jag skulle vilja ha dem utskrivna vilka mejl du har fått. Ja, ni har lagt fram för styrelsen. De har en ganska entydig bild om vilken djupgående konflikt det är som Beberg och du är en del av det. På vilket sätt? Jo, men därför att du skapar för konflikter. Att jag har ifrågasatt varför Anita hoppar över punkter på dagordningen. Du är anklagande, lyssnar inte, Svara! Svara på frågorna som jag har ställt dig. Jag försöker svara på dem. Du försöker ingenting. Du står och ljuger. Nej, det är ingen. Svara på frågorna. Okej. Okay. Svara på frågorna. Svara på vilket underlag ni har haft. Jag har berättat det för dig. Mm. Men om ni har träffat Anita och Leif, hur kommer det sig att ni inte har träffat mig? Jag har inte... Nu får du gå igen. Nej, jag går när jag har fått svar. Ja, men det här ger ingenting. Jag går när jag har fått svar. Ja, okej. Okay. Då får du stå kvar här, helt enkelt. För att vi kommer ingenstans efter. Varför det? Nej, men därför att du vill inte lyssna. Vad anser du som ordförande i hyresgästföreningen om mobbningsärenden som tystas ner inom förbundet? Ja, det... Vad har ni för policy vad gäller mobbningsärenden som anmäls och tystas ner? Av eran egen... Vi har inte tystat ner några mobbningsärenden. Vart är mitt ärende då där jag anmälde Anita och Leif? Ja,
i Stockholm. Mm. Det här är förbundskontoret. Precis, och då har jag vänt mig till er för att Stockholm har tystat ner det. Det beslut som förbundsstyrelsen och jag har tagit, det handlar om suspensionen av dig som förtroendevald. Precis. Och det var det jag trodde att vi skulle prata om. Nej, jag har ju begärt att, jag har väl skrivit till er också att jag vill veta hur, vilket underlag de hade för sitt beslut. För det är ju samma sak där. De har ju bara Anita och Leifs version. Nej. Vadå nej? Också, de har din också. Vadå nej? Du har skrivit väldigt mycket själv. Mm. Där du beskriver hur saker och ting har utvecklats. Och vad är det i de mejlen som är fel? Nej, jag säger inte att de är fel. Det är bara att de ger ju de bara passar inte er förening. De ger ju också en beskrivning av hur du har resonerat och vilka konflikter. Hur resonerar du själv när du inte svarar på mejl från medlemmar? Jag ska säga dig att jag har aldrig varit med om en sån här märklig situation. Och du är en del av den, Jenny. Du måste ju se det. Precis. Också. Jag har aldrig varit med om att någon har stått och filmat, inte lyssnat, avbryter. Men jag har inte varit med. Jag har aldrig varit med om att man ska behöva bli behandlad på det här sättet. Att man går med i en gårdsförening. Nej, men du har också behandlat andra. Du behandlar mig ganska illa just nu till exempel. Hur har jag behandlat andra? Det är det jag menar. De här uttalandena som ni hela tiden kommer med. Jag vill att ni förklarar dem. Du har också Jag vill att ni förklarar hur jag har behandlat folk. Jag vill att ni förklarar hur jag har varit i konflikt med en hyresgäst. Du har väldigt bra förklarat hur du kommer i konflikt med människor i din avdelning. Jag vill att ni förklarar i vilken typ av bråk jag har varit med i med en hyresgäst som resulterade i att polisen tillkallades. Varför tillkallades polisen? Ja, men det har inte varit varför tillkallades polisen? Vem var det som tillkallade polisen? Det här har inte varit en del. Vem var det som tillkallade polisen och varför? Tycker du att du lyssnar nu? Jag ställer frågor. Tycker du att du svarar nu? Ja, jag försöker svara dig en längre tid. Vem tillkallade polisen och av vilken anledning tillkallades polisen? Vi har fattat ett beslut om att konstatera att det finns en djupgående konflikt mellan dig och det står i ert beslut att jag har varit i bråk med en hyresgäst. Var har ni fått den informationen ifrån? Ja, har du inte varit i bråk med en hyresgäst då? Var har ni fått den informationen ifrån? Nej, det har jag inte varit. Nähä, så det kom ingen polis? Det kom polis. Men varför kom polisen? Ja, varför kom den? Precis, du har ju skrivit att polis tillkallades. Ja. Jag antar att ni vet, om ni skriver en sak så vet ni varför polisen tillkallades. Och vem ringde polisen och varför? Är inte det en väldigt tydlig beskrivning av hur konflikter kan te sig när till och med polisen... Att folk anklagar andra utan att veta hur saker går till. Det är så konflikter uppstår, alltså det stämmer bra det. Ja. Men är du inte alls någon del i de här konflikterna? Absolut inte. Jag har använt mig av era hyreskontrakt. Som min ordförande när jag blev lokalansvarig fick av er och som gav till mig. Du är bara omgiven av människor som agerar fel. Jag har gått med i en förening som ljuger. Ja, okay. Och som tystar ner saker. Och har någon självändamål att ta in medlemsavgifter utan att göra något åt saken. När jag vänder mig till moral och etikrådet. Mm. Det är alltså, mitt ärende är för litet. Det är inte tillräckligt intressant. För att ta upp. Ja, vad har de gjort åt saken? Vadå de har träffat mig? Vad har de gjort åt saken? Vart är mitt ärende? Du säger ju själv att du har träffat precis. Och vad är de mejlen som jag skrev sen? Hej, hur går det med mitt ärende? Hej, hur går det med mitt ärende? Hej, vem har hand om mitt ärende? Mitt ärende? Då har de väl tagit upp det då? Har de väl tagit upp det? Det är därför jag har vänt mig till dig. Att du har träffat dem. Det är därför jag har vänt mig till dig. Du har ju träffat dem, vilket är ett tecken på att de har tagit upp det. Men vart är det då? Vart är ärendet? Vem har tagit upp det? Moral och etikgruppen har ju träffat dig. Jag har ju anmält Marina Fredriksson också i moral och etikgruppen. Varför då? Därför att hon ringde upp mig och sa att inte jag skulle gå på en avslutningsmiddag. Hon tyckte väl att det blev bekymmersamt. Ja, det var den enda gången hon kontaktade mig sen jag träffade dem. Men det är alltså april, maj, juni. Det är 3 månader senare. Omsorg om dig och andra. Mm. Andra vadå? Ja, men därför att det uppstår ju konflikter. Jag frågade henne samma sak. Vem har bett dig ringa? Av vilken anledning skulle jag inte gå på en avslutningsmiddag? Därför att det uppstår konflikter runt omkring dig. Nej, det är ju... Förstår du att du sitter och säger saker till mig som du inte har en blekaste aning om? Därför att jag befinner mig just i en sån situation med dig. 7 månader senare, efter att jag har anmält de här 2 personerna och ni har tystat ner det. Jag befinner mig just nu i en situation som jag föreställer mig att du kan ha med väldigt många. Ja, du kan föreställa dig mycket du vill. Du skulle ha tagit fram fakta innan du
fattade det beslutet. Det har vi gjort. Vi har tittat. Ni har ju, eftersom om ni inte har pratat med mig så kan ni omöjligtvis ha tagit fram faktan. Du, vi kommer inget. Jag vill veta. Nej, jag vill.